Så kom de till ett ställe som heter Getsemane. Och Jesus sa till lärjungarna: "Sitt kvar här medan jag ber." Men han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Bävan och ångest kom över honom. Och han sa till dem: "Min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka." Han gick lite längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Han sa: "Abba, fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig. Men inte som jag vill, utan som du vill." När han kom tillbaka fann han att de sov. Och han sa till Petrus: "Simon, sover du? Orkar du inte hålla dig vaken en enda timme? Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag." Så gick han bort igen och bad med samma ord. När han kom tillbaka fann han igen att de sov. De kunde inte hålla ögonen öppna. Och de visste inte vad de skulle svara. För tredje gången kom han tillbaka och då sa han: "Ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndarnas händer. Stig upp och låt oss gå." Men jag
Jag ser att du har ont, men jag kan inte gråta alla tårarna åt dig. Du måste gråta. Tidigt på morgonen överlade överste prästerna med det äldste och det skriftlärda, hela rådet. De lät binda Jesus och förde bort honom och överlämnade honom till Pilatus. Pilatus frågade honom: du är alltså judarnas kung. Han svarade: du själv säger det. Överste prästerna riktade många anklagelser mot honom. Och då frågade Pilatus honom: har du ingenting att svara? Du hör ju hur de anklagar dig. Men han svarade ingenting mera. Och Pilatus blev förvånad. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge, den som de bad om. Nu satt en som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprorsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tågade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Han svarade: vill ni att jag ska släppa judarnas kung? Han förstod att det var av avund mot Jesus som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade upp folket till att begära att han skulle släppa Barabbas istället. Pilatus sa på nytt: vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung? De ropade: korsfäst honom. Pilatus frågade: vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre: korsfäst honom. Pilatus, som ville göra vad folket begärde, frigav Barabbas. Jesus lät han piska och utlämnade honom sedan till att korsfästas.
När slagen nekar, blodet väller fram. Solljuset tvekar, jorden darrar ut av skam. Folkhopen larmar, hatet driver på. Blåbålen haglar och några börjar slå. Hammar slagen nekar, blodet väller fram. Folkhopen larmar, hatet driver på. Gråborden haglar och några börjar stå. En mörkretslagen ångestens smärtans och skrikets dag. En avrättningsdagen belönas. Våldets och en man som just kom på väg förbi in från landet, Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus, tvingades av soldaterna att bära Jesu kors. De förde Jesus till det ställe som kallas Golgata, det betyder skallen. Där gav de honom vin med myrra, men han tog inte emot det. De korsfäste honom och de delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det judarnas konung. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: du som river ner tempel och bygger upp det igen på tre dagar, hjälp dig själv nu och stig ner från korset. Likaså gjorde överste prästerna och de skriftlärda narr av honom sinsemellan och sa: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han som är Messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom. Också de som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. Vid sjätte timmen föll ett mörker över hela jorden.
och varade till nionde timmen. Och vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Min Gud, varför har du övergivit mig? Några som stod intill hörde det och sa: han ropar på Elia. En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt vin, satte den på en käpp och gav honom att dricka och sa: låt oss se om Elia kommer och tar ner honom. Med ett högt rop slutade Jesus att andas. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner.
trots den blida våren får vi idag möta mörkret. Det är tyst och kallt. Färgerna har försvunnit. Den osminkade sanningen möter oss. Det är en sån där dag då vi inte kan säga du ska se att det blir bra. Det ordnar sig alltid. Vi måste stanna i ångesten. Jag möter ofta berättelsen från sörjande. Någon som mist sin älskade, sin vän, förälder eller barn. Att en tid efter dödsfallet så tystnar människor och omsorgen runt omkring. Få ringer. Man vill inte störa. Kanske beror det på att vi är rädda för svaret på frågan hur är det? Att det inte ska finnas något hopp. Att det inte blir bättre. Då måste vi stanna i ångesten. Stanna i att det inte finns någon mening. Och idag är en sån dag. Kärlekens budbärare avrättades i förnedring på ett kors. Jag kan inte låta bli att undra varifrån allt detta hat kom. Vad var det Jesus hade berövat överste präster, fariser, skriftlärda som var så viktigt för dem att de inte bara kunde sluta hata och förnedra? Kanske var det för att han räckte dem en spegel att se sig själva i. Genom sina ord, sitt sätt att vara. Genom att vara revolutionär som rev ner deras omsorgsfullt uppbyggda hierarkier. Genom att ifrågasätta deras makt. Genom att upprätta dem av samhället utstötta. Kanske han nådde deras innersta svaghet. Den skam och skuld de såg när de tittade sig själva i spegeln. När vi känner av vår innersta smärtpunkt av svaghet så kan vi säkert reagera på olika sätt. Någon av oss kanske gör allt för att sminka över såret. Skratta bort skulden och skammen och sorgen. Bygga upp en fasad av trevlighet. Eller så kanske vi vill skylla ifrån oss, förneka vårt ansvar, vara ett barn igen och lämna över ansvaret och skulden på någon annan. Någon måste gå. Något huvud måste rulla, för det var då minsann inte mitt fel. Kanske var spegelbildens korrupta ansikte en så stor chock för eliten under Jesu tid att reaktionen blev så hatisk som den beskrivs i alla våra evangelier. Han var tvungen att elimineras, han med spegeln. Jesus kom med bud om frälsning, förlåtelse och kärlek, om fred, mot korruption. Han kom med bud om en bättre värld, om liv och sanna, nära relationer. Men vad gjorde vi? Vi spikade upp kärleken på ett kors. Idag får vi stanna vid det. Och kanske kan vi i den stillheten förnimma att från Jesu kors strålar kärleken. För trots att han blev hånad, spottad, föraktad och släpad medan folket såg på, säger han: Fader, förlåt dem. De vet inte vad de gör. Fader, förlåt dem. Trots att vi korsfäste finns förlåtelse. Vid Jesus sida hänger två förbrytare. I det yttersta lidandet, när den ene av dem inte har någon annan att vända sig till, riktar han blicken mot Jesus på korset och ber om förbarmande. I lidandets rum möts de båda och hans vädjan besvaras av Jesus. Redan idag ska du vara med mig i paradiset. Det är en stark bild. I lidandet möter Gud dig. Gud som gått före oss och delat vårt djupaste lidande vill gå före oss också idag. Vill gå vid vår sida, både i nöd och i glädje. Idag får vi stanna
vaka och be vid Jesu kors. Vi ber. Kristus, du som på korset gav himmel och jord en mötesplats för försoning, gör vårt liv till en helhet. Vi tecknar korset över vårt hjärta med en bön om att ditt lidande på korset ska vara oss till läkedom. Att din övergivenhet ska öppna kärleken för oss. Att du som förlorade ditt hopp ska föda oss hopp och att din död på korset ska väcka livet i oss. Amen. Du är
var dagen då dånet från marken blev en sång, som om jorden sjöng sorgernas kör. Och då blommornas kalkar föll ner en sista gång, som i vördnad för den som nu dör. Och mörkret som sänkte sin tunga svåra natt för att dölja det hemska man ser. Det var dagen då livet vände blad. Du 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 du. Det var dagen då vinden drogs med.